Hai facendo uno stesso e poi lo fa. Då ska vi förrätta prisutdelning i kategori D. Segrare gjorde Michelle Waller på Munsbro Maguire och de fick upp 179,5 poäng, 66,48%. De segrar även i Aglia Pony Trophy Cup. De får rosett. Andra plats kom Mia Göransson på Kasmin. De fick då 171 poäng, 63,33%. De får musik, plakett och flughuva och knipskaft. Då tackar vi för fina ritter och ber om hälsning och ett ärvarv.